Välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Omgång 27 är avslutad. Jag kommer berätta lite hur det gick för mig, hur det gick för de som är betydligt bättre än mig. Lite bästa laget och så vidare. Vi kikar och blickar lite framåt med tänkbara byten och så vidare. Så en första liten heads up för veckan. Förutom transfers då, som jag la ut igår. Och är det så att du gillar sånt här material, så är det bara att gilla, bara att prenumerera, så snackar vi inte mer om det. Om vi kikar lite på min poäng, så är det 61 poäng. Det är väl en okej omgång, det är översnittet, men det har man ju i princip alltid så här år, så länge man försöker göra bra i fantasy. Det är ganska mycket spökskepp som drar ner snittet där, men ändå okej, 61 poäng, men en ganska stor gäspning och en liten röd pil och lite besviken på mig själv kanske också att jag inte tog in Besara och kappade honom, eftersom jag rekade honom ganska tydligt även förra veckan. Han brukar ju alltid göra det bra mot diffen, men det är lite för mycket pengar för att ha på lång sikt också, tycker jag, i honom. Men det är klart, hade jag gjort istället för att göra Erabi till Tellin, så hade jag ju kunnat göra vilken mittfältare som helst till Besara. Och satt minne på honom i så fall hade ju det varit betydligt högre poäng i det här. Men som ni kan se, Karsniki kom in med 0-7 poäng där, 11 poäng på Pinjas och 12 på Straud. Fint där med dem. Fegade du lite där med Herman Johansson. Jag valde mellan honom och Stål, och till slut så var det Stål som jag tog in där. Jag tänkte att han har en offensiv back, och jag hoppades ju lite på Djurgården, så kanske var det hjärtat som talade lite där, och det talade ju fel för Djurgården. Sen är, alltså, på kommentatorerna så låter det som att Djurgården är helt utspelad och Bayern helt fantastiskt, men jag menar, om Besara gör två stycken mål på 0,6 eller 0,7 i XG, beroende på vilka man kikar hos, och utifrån det så måste Djurgården jaga, så det är helt enkelt fantastiskt agerande av Besara. Jag tycker att Djurgårdens matchplan har kritiserats ganska mycket också, men det är klart, med tanke på att de i princip inte släpper in till någonting tills de känner att de måste börja anfalla Djurgården, så tycker jag ändå att, jag tycker inte att det var en helt fel matchplan, men du får gärna kommentera om du inte håller med om det. Men ja, nog snackat om Djurgården. Bayern var det bättre laget, de vann väl hyfsat välförtjänt. Men det är klart att det blir en speciell typ av match när Djurgården måste gå lite mer på offensiven och blottlägga sig helt för Hammarby snabba spelare. Men det blev ju inga mer mål, utan det var helt enkelt Besaras extremt låga XG-skott som gjorde att de tre poängen gick till Bayern och noll återigen till Djurgården. Som sagt, Stål var det där. Persson 7 poäng, han hade jag visaminne på. Jag hade ju binden i princip hela veckan på Persson, men jag kände att jag ville ha en speciell. Jag tog in Tellin för att jag trodde att han var ett bra alternativ. Och hade jag inte gjort någonting, så hade jag haft binden och visabinden på Persson och Bolin. Hade jag tagit in Besara hade jag givetvis haft binden på honom, men nu var det Tellin. Och en stor besvikelse, liksom hela anfallstrion där, 2 poäng totalt på Tellin, Pittas och Ahl Holmström. Och även om Tellin fick 4, så är det ju för att han är kapten. Annars så Traoré, okej. Fick några assist där och eller ja, lite poäng i alla fall. Lundgren fick ingenting, precis som han inte har fått sedan jag tog in honom. Kikar vi lite Fantasy-tubens liga, så ser vi att Jonas Stern generaler 87 poäng. Fint, stabilt, mycket bra. Manualen IF också. Visserligen bara 65 poäng, men ändå håller fortfarande Kamdalens kamrater på lite avstånd där med 2 poängs marginal. Men vilken omgång du fick, Andreas Grimheden, 85 poäng, riktigt fint. Bondegatans boys, 89 poäng också, många över 80 poäng, och ganska många som fick över 80 poäng tog in Besara, precis som vi pratade om, och satte binden på honom. Mackan blir 85 poäng, Fysio FC 84 poäng, så en hel del lag med ganska mycket poäng, och ni klättrar i totalen. Kikar vi på totalen i sig, så ser vi att det är Adam Sterner och Jonas Sterns generaler, 87 poäng där, fint där. Lars Abarsa är också en helt okej omgång och klättrar upp till andra plats där med 83 poäng. Trots 76 poäng, fina poäng där på Kassinidin sidan, så tappar du lite i ranken, men det är väldigt tufft där uppe i toppen. Det gäller att vara på tårna. Norlingstombola, 75 poäng där, 4, och på 50 plats Joel Blombergsson på 77 poäng. Vi ser också att HIF Skånes stolthet, 83 poäng, 85 poäng på Kamdals kamrater som vi har nämnt, 89 poäng på Bongata. Så flera av de som sitter ligger i toppen, ligger också i toppen i Fantasy-tubens lika, så fint där. Och de har helt enkelt satt på, bunkrat upp på ganska bra spelare till skillnad från en annan. Han återigen 0, 9 poäng där, fint på honom. Straud, Pinjas som vi nämnt, Tideman Hansen med sitt mål där,
Wendin Thomasson är ju ett bra alternativ. Han har ju varit i mitt lag i två omgångar, men så fort han har kommit in i mitt lag har han fått bänk och så har jag bytt ut honom och så har han blivit ett bra alternativ igen. Så honom vågar jag i alla fall inte gå på längre. Valentin med 9 poäng där, Besara som sagt med 15 poäng med MP. Fint, där fanns 10. Gustafsson som ganska många säljde och några köpte också. Tycker jag fortsätter ett bra alternativ med det schemat. Ja, Gustafsson i Mjällby är ju ett billigt bra alternativ som sagt. Fortsättningsvis också. Även om det är lite lurigt schema. Besirovic 28 poäng och Manne, vilken oerhört fint skott han hade där när han gjorde sitt mål. Riktigt pangträff där bort i ribba in i krysset. Så snyggt där jobbat av honom. Om vi bläddrar blad lite och kikar lite på mina... Oj, ursäkta, nu slår jag till micken här. Kikar lite på mina tankar framåt där så är Krasniqi i mål i omgång 28. Sen siktar jag nu när vi får starta elvan på att kanske spela både Herman Johansson och Stroud mot Gais, men vi får se lite. Men jag tror ändå Jägbe borta mot AIK är en ganska dålig match. Och det säger jag inte bara för att Jägbe råkade göra ett självmål, utan jag tycker Jägbe är ett bra alternativ. Jag kommer sitta kvar på honom och gladligen spela Jägbe i både 29 och 30. Förutsatt att han startar. Annars så kan ni se att det är inte helt bestämt här hur jag ska göra och hur jag ska lägga det här. Om det är en bra match för Pittas eller om jag till exempel ska bänka Al Holmström som har haft lite sviktande form. Han får ju aldrig 90 minuter. Så det är, då är det ytterligare en spelare till som jag ska bänka här. Och man vågar kanske inte bänka Persson, så då kanske det ändå blir någon av Mjällbybackarna som jag siktar på att bänka här framöver. Så vi trycker väl Herman Johansson där bara så länge och så kör vi en 3-5-2-uppställning och bänkar Al Holmström just i nuläget. Också lite lurig omgång kan vi se med många spelare som man nog skulle vilja bänka här i omgång 29. Tokmak är för mig inte en av dem. Jag tycker fortsatt att han är ett bra alternativ och jag hoppas väl att Djurgårdens nya interimtränare kan skapa lite go och skapa lite god känsla i alla fall, så att Djurgården börjar anstränga sig lite och spela som ett lag igen. Det skulle vi behöva i Djurgården. Jag är inte främmande för att spela Herman Johansson borta mot Sirius egentligen heller. Han har ett mål i sig till innan säsongen är slut, tror jag. Och det skulle absolut kunna bli mot Gais, det skulle kunna bli mot Sirius. Frågan är lite hur man gör där. Men det känns ju mer bekvämt att spela Herman Johansson mot Gais med tanke på att vi får startelvan hemma än borta mot Sirius. Men som sagt, Herman Johansson kanske får nöta bänk och sen så sitter han fint där för Göteborg hemmamatchen där han, hoppas jag, gör ett mål och dessutom startar. Vi får ju alla startelven i omgång 30 här som ni kan se. Annars är frågan vem man ska bänka. Kanske är det så att Ola Holmström får bänk här med samtidigt BK Häcken. De släpper alltid till mål. Även om de har förbättrats lite. Pittas kommer jag inte bänka. Thelin kommer jag inte bänka så länge han inte bänkas i laget. Så kanske är det en spelare som Torre som jag bänkar. Samtidigt så är det ju lite svårt att värdera hur man ska tänka kring Malmö nu. För de kommer ju i omgång 29 vara klara mästare. Kommer de vila? Kommer de rotera? De har Europa samtidigt nu i veckan. Så det är lite svårt att veta hur man ska göra framöver. Men i nuläget ser kanske mitt lag ändå ut något i den här stilen. Och då lutar det nog ändå att jag tar in Persson istället för Al Holmström. Och kör som sagt en 3-5-2-uppställning. Så det var materialet för idag. Är det så att du gillar att det kommer sånt här material så får du jättegärna visa det genom att gilla och prenumerera och kom ihåg att fantasy är inte meningen med livet.